Tjenare i kvällen. Ursäkta, gapet eller fiskmåsarna är ute fortfarande. Avvarterna, det är menarfolket. Enmanskälterna står där nere. Du hör en jävla ungjävla när jag gapar och skriker. Åh, fan, jag säger det. Jag tänkte att jag skulle få lugn och ro, men det var lite ljust här, va? Men... Nej, de är inte normala, de här jävla människorna. De är... Ni hör, de är inte normala i huvudet. Men hur som helst då? Jag fick höra av en bekant idag, eller en vän. Jag har lärt känna på Facebook, på inte Facebook utan på YouTube. En följare till mig. Den personen sa till mig så här att vi som inte är vaccinerade och mot covid-19. Jag vet inte huruvida det är sant eller inte, det låter jag vara osagt. Men jag tror ju på henne till 100%. Men hon påstår ju att det här covid-19, att vi som inte är vaccinerade, att vi kommer om vi blir sjuka. Om vi blir sjuka på covid-19 eller vilken sjukdom det än må vara, så skulle vi tydligen straffas genom att vi ska betala vår egen mat på sjukhuset och vårdkostnaden skulle öka av någon anledning. Men vi betalar ju för fan på skattsedeln, det här jävla landstinget och allt det här. Hur i helvete kan det vara möjligt att de ska tvinga oss att betala om vi blir sjuka? Då skulle vi betala mer än de som är vaccinerade. Då ska vi betala mat och vi ska betala allting då. Själva. Varför inte vi vaccinerade? Det kommer att bli så här. Du kommer att ha en judestjärna här. Vaccinerad, inte vaccinerad. Och så blir det A och B-lag. Alltså det här gör mig så in i helvete förbannad. Något så fruktansvärt förbannad blir jag. Jag hoppas inte jag blir sjuk igen då, om det nu skulle vara så. Jag hoppas inte jag blir sjuk då, för att då jävlar alltså. Ja, då tar det hus i helvete, det kan jag lova er. För att jag tror på den här personen sa faktiskt, jag tror på det. Jag har svårt att föreställa mig detta, att det skulle vara så alltså. Men hon är en jävla fittan Hallengren. Jag ger mig fan på att det är hon som ligger bakom eller någon annan. Jag vet inte. Nu tittade min granne precis in här. Kristina, min plejat matte. Jag körde iväg henne. Sen idag när jag tittar på rapport då. Alltså jag spyr åt det. Det är hela tiden här jävla rapport. Så handlar det om utlandet. Bara utlandet. Ingenting annat än utlandet. Har vi inte problem i Sverige som vi ska lösa i första hand eller? Nej, tydligen inte. Här är allting frid och fröjd. Jävla hej, hej, hej. Allting är bra. Jajamän. Hej, ho, Pablo Frey. Ja, vad ska jag säga? Jag blir så jävla trött på det här skiten alltså. Fy fan vad trött jag är på detta. Må den här jävla regeringen brinna ända in i helvete och lite till. Och de här jävla aporna där ute också. Att de här jävla enmanshälterna åker åt helvete. Jävla gap och skrik på de här jävla idioterna där. Ja, nu fick man inte vara i fred längre. Men okej, gott folk. Ha en fin kväll allihopa. Vi hörs och ses. Tjugo ring. Tittar du på rapport? Vad hämtar du henne för?